God kväll och välkomna till Sydnytt. Malmö kommun kan inte utan vidare hyra ut sina operationslokaler till privatläkare. För kommunen har ett avtal med staten, visade sig idag. Staten har stått för en fjärdedel av sjukhusets investeringar. Och följs inte avtalet ska staten ha pengarna tillbaka, säger man på statens förhandlingsnämnd ikväll till Sydnytt. Används inte Malmö allmänna sjukhus för offentlig sjukvård så kan staten kräva Malmö kommun på miljontals, ja till och med miljarder kronor. För staten har svarat för en fjärdedel av vad sjukhuset kostat att bygga, inklusive alla sjukvårdsinventarier. Dessutom är staten med och betalar sjukhusets driftskostnader. Därför att allmänna sjukhuset i Malmö är ett universitetssjukhus med utbildning och forskning. Apparaturen och lokalerna och så vidare är så pass gamla så de är avskrivna för länge sedan. Det kan inte vara något större problem, men självklart skulle vi, eller kommer vi att kolla upp det. Men staten är ju delägare även i byggnaden så att säga, va? Och i den avtalet så sägs det att om den inte byggnaden används för offentlig vård, alltså för det ändamål den är till för, så ska staten ha tillbaka sina pengar. Ja, det stämmer. Men det här avtalet kan tolkas på olika sätt och det är en helt ny situation. Men det skulle kunna bli ett stort avbräck egentligen för de borgerliga partiernas politik i Malmö om nu statens förhandlingsnämnd inte går med på det här. Ja, då får vi manövrera det hela på ett annat sätt. Det blir inte så enkelt som de borgerliga politikerna först trodde, att tjäna pengar på uthyrning. Och nu tvingas sjukvårdspolitikerna alltså att be staten om tillstånd. De bedömare som vi pratat med tror inte att statens förhandlingsnämnd går med på privat sjukvård i kommunen och alltså även statens lokaler. Statens förhandlingsnämnd har aldrig varit med om en liknande förfrågan. Och något besked från staten lär inte Malmöpolitikerna få på länge. För igår hade förhandlingsnämnden sitt sista sammanträde före det långa sommaruppehållet. Ja, och till detta har vi ett par telegram. M-landstinget och Malmö kommun har nu kommit överens om att det ska bli fritt att välja läkare oavsett var ni bor i länet. Tidigare har kommunen och landstinget skött varsitt område. Helikopterolyckan utanför Trelleborg igår orsakades sannolikt av ett fel i bakre rotorn. Helikoptern störtade i havet, men de tre ombord fick bara lättare skador. Folk från hela världen möttes idag här i Malmö. Det var styrelsen för Sjöfartsuniversitetet som idag bestämde att universitetet ska utöka sin verksamhet och ta in fler elever i framtiden. Universitetet har funnits i 3 år och redan utbildat drygt 300 elever från inte mindre än 80 olika u-länder. Länsstyrelsen i Kristianstad har nu beslutat att medlemmarna i Skånes fallskärmsklubb under hela juli månad inte får hoppa över Everödsfältet. Beslutet kommer efter en lång tids klagomål från Everödsbor över störande flygbuller. Den skånska flaggan fortsätter att vaja på Stortorget här i Malmö och den politiska striden mellan de borgerliga och socialdemokraterna fortsätter också. Flaggan är beställd av Carl P. Härslöv från Skånepartiet och räkningen är ställd till Malmö kommun. Men det är nu ikväll ytterst oklart fortfarande vem som ska betala den. Det finns nämligen inget kommunalt beslut om inköp och upphängning av den skånska flaggan tillsammans med de svenska. Det är skönt med lite Grönköping så här i sommarvärmen, intressant. Ja, det har varit årets varmaste dag i de sydöstra delarna av Sverige idag. Blekinge, Ronneby närmare bestämt, hade vi middagstid idag 31 grader. Och hör och häpna, högsommarvärmen tycks bestå. Efter en disig morgon med lokal dimma blir det soligt igen imorgon och närmare 30 grader i inlandet. Vinden blir svag till måttlig omkring nordväst. Vi håller tummarna för att den riktigt svenska sommaren ska hålla sig ett par dagar till i alla fall. Ha det så bra.
Välkomna till torsdagens barnprogram här i TV2.